Är det verkligen din bil? Så man köpte en ny bil. Nu ska vi kolla North Shore, den norra delen av ön som vi gör en gång om dagen. Vi hoppar om att det finns vågor. Det var inte bra. Eller? Vi kommer att se. Nej, vi kör vidare. Hallå du. Hörde du fyrhjulsdriftens längd in där? Jag har liksom aldrig kört hit innan för jag har aldrig haft en så bra bil. Här kan man sova också. Kör vi. Vad var det? Så lätt det gick nu. Vad var det? Är det för våtdräkten? Ja, det är sån olja, men det blir lättare att ta på sig dräkten. Gå och köpa Biltema. Hur djupt var det då? 20 centimeter.